this kind of journalism, huh? You're the one that's always talking about increasing the stakes. Snälla, men allvarligt. Vad håller du på med? Förlåt, det var bara ett skämt. Ja, jättekul. Det kommer sig. Det var bara ett skämt. Men jag lovar att han ska göra om sig. Jag vill inte att du håller på sig där. Okej, jag lovar. Aldrig igen. Kuppen. Förlåt mig. Okej.